Slutligen Bosjö fastigheter, så att jag en trea på det, kom siffror igår, och förra gången så sa jag att vi ser tecken på att köparna kan vara på väg tillbaka i aktien, var vi här borta. Vi fick en uppstuds från 127 till 130 någonstans här, 32,5, 35. Sen har det då burit av söderut och punkterat primärtrenden, vilket naturligtvis inte är positivt. Så jag ser inte några tecken på att köparna är på väg tillbaka. Från att ha varit neutralt till svagt positiv här borta, så är jag nu neutralt till svagt negativ. Ser också att det börjar bli ett dödskors. 50 dagars glidande medelvärde har nu skurit ner genom 200 dagars. Och är det så att inte den här stigande stödlinjen, golvet i den här tidigare kanalen, står pall, så tror jag att vi kommer få se ett tilltagande säljtryck i den här aktien.